Hej Malmöbo! Patrik Jönsson heter jag och jag kandiderar för Sverigedemokraterna till valet i Europaparlamentet den 9 juni. Tycker du, precis som jag, att politiker i Bryssel har alldeles för mycket makt över din vardag? Då är Sverigedemokraterna kanske ett alternativ för dig. Tycker du till exempel att korkar ska sitta fast på flaskan eller ska man få välja själv, som jag, har slitit av denna? Du kan också slita bort makten från politiker i Bryssel. Det tycker jag du ska göra. Gå och rösta på Sverigedemokraterna den 9 juni. Få mer makt till Sverige, mindre makt till Bryssel.